Hej! Vad heter du? Maria Andersson. Varifrån kommer du? Uppsala. Jag är en tuff brud i lyxförpackning. Jag är en tuff brud i snyggt fodral. Jag har en liten stycke innan ni maskerar till sockerbit. Jag är en hårding i guldförpackning. Karana sitter jag. Här kan du välja mellan kvinnorbrud maskerad till sockerbit. Jag är en tuff brud i lyxförpackning. Karana sitter jag. Fräknet Jansson, det var en tuff brud i lyxförpackning. En tuff brud i snyggt fodral. En fräck dam som kan reklam. Tuff brud i snyggt fodral. En tuff brud i lyxförpackning. Jag har gjort mitt val. En bli en typ. En tuff brud i snyggt fodral. Det var en fin hyllning tycker jag, tack. Du är en tuff brud i en lyxförpackning, Maria. Däremot vet jag inte om du är så stor sångerska. Det är en helt annan sak. Tack så hjärtligt, Maria.